Nu har ni alltså chansen att också få paketvänner. Och här är alltså adressen en gång till. Jag har hört att många klasser i Finland och Holland och England redan har anmält sig för att få svenska paketvänner. Vad är det för någonting? Ibland är det svårt att säga saker. Nu ska jag läsa rätt. Ni ska alltså skriva, och då ska det skriva före den 14 januari. Fast inte just nu, för nu ska ni väl titta på Pippi Långstrump, eller hur?